Det är skönt att lyssna på vatten. Det är skönt att höra vågornas ljud. När man går på stranden och lyssnar är det ett ljud som ger mig lugn och ro. All stress försvinner för en stund. Känns som jag förs bort i vågorna. Känns som att jag lämnar min kropp. Känns som jag förs bort. Vinden tar tag i mig, jag njuter. När jag står där och släpper allt. Det är så skönt att bara vara. Vi behöver alla känna det ibland.